Jag ringer dig. Är du ledig? Låt taxametern rulla, jag betalar. Jag har sett henne åka hit, jag har sett henne gå in genom porten där. Jag har sett henne gå upp för trappan och in genom hans dörr. Har du sett honom? Nej. Mina döttrar. Det lilla är Nova och den ljusa är Sofia. Gör du? Du kan inte gå in. Ser ut som en jävla knarkarkvarts. Du kunde i alla fall knulla någon med smak. Jag ska vänta på honom. Jag ska slå in skallen från jävla. När knullade ni senast? Älskar hon dig? Nej. Du? Varför kom du hit? Jag ville bara se dig. Nu har du sett mig. Jag behöver veta en sak. Vad? Varför lämnar du mig för Leffe? Det var ett misstag. Men varför? Jag trodde du älskade mig. Det gjorde jag. Om det var någon helt annan, vi var ju för fan bröder. Ni var kanske bröder, men ni var helt olika. Du var så... Jag vet inte. Behövande, kanske. Han var så oberoende. Vad hände egentligen? Du vet vad som hände. Han attackerade mig och försvarade mig själv. Du växte upp med honom. Du visste att han hade våldsamma drag. Ja, visst. Det var inte bara mig själv jag försvarade. Det var barnet i magen också. Ja, där sa du i rätten. Kanske jag skulle stannat kvar hos dig. Det spelar ingen roll nu. Vad hände med barnet? Jag adopterade bort henne. Varför då? Efter tillräckligt med minnen för en kväll. Major Wikström, det är jag som ansvarar för ordningsstyrkan som ni kallat in. Wallander, vad gör ni här? Ja, det har framkommit några hot. Hej. Martinsson? Finns det antydningar om att de kommer slå till igen? Nej. Har någon grupp tagit på sig ansvaret? Ingen har tagit på sig någonting. Det har förekommit oroligheter i natt som vi förstått det. Anders, vad jag... Anders, kom inte då. Här är min kollega, Anders Lindström. Han står för lokalkännedom och ansvarar för de strategiskt militära beslut. Hej. Hej. Wallander. Du är ute så här dags. Ja, vi har väl inte undantagstillstånd än, va? Nej. Men just här vid vattentornet är det lite känsligt. Tjekka för det med din hund förresten. Ja, det ordnar sig. Jag tänkte åka ner och få några timmars vila nu, men... Gå upp till tornet, du. Lindström är där, han bjuder säkert på fika. Tack. Hej. Hej. Hej, vad bra, där är du. Lindström, har du sett honom? Han åkte för ungefär lite över en timme sedan. Vart då? Han ingår i eskorten. Vilken eskort? Försvarsministerns. Hon kom precis till just där. Vad hette han, sa du? Va? Det var hans krav. Bara Svensson vet hans namn. Jaha. Ja, men nu är jag som... Hårding som Svensson säger, så kanske han försöker ta stolarna efteråt.
Sen som beskriver han som en jävla gangster. Kanske det är okej om jag tar hand om honom efteråt. Slipper vi tjafs. Sen när har du börjat fråga om lov och sånt? Dessutom är det ju bra om en sån kille. Vet du fan inte ens hur man snor en bil? Det blir inga tre eskortbilar. Eskortchefen sitter i den andra. Rakt bakom pengarna. Om man är ett proffs.